Jo, tjena allihopa, mitt namn är Emil Hansius och idag ska vi återigen kika in lite grann på världen som är TikTok. Åh, varför? Nej, men det var lite roligt förra gången faktiskt. Det var lite underhållande på ett smärtsamt sätt. Så det vi ska göra idag är att vi ska kolla på några TikTok-trender och vi ska också testa några av dem. Så får vi se hur det går. Det gjorde vi förra gången, har du inte sett den videon så kan jag länka den här nere. Men innan vi börjar så ska ni få höra på en bra videoidé här som jag blev tipsad av en följare, tror jag då. Hon heter Nikkiz och hon skriver: "Hej, tycker ni YouTube-kanalen är toppen bra? Jag har en idé till dig. Du borde be dina följare att skriva deras pinsammaste historier och sedan läsa upp dem i en video där du kommenterar på dem." Asbra idé, tack för den. Den kommer jag lätt att använda mig av. Så att det jag vill att ni gör nu är att ni går in på Instagram, följer mig där och sen skriver ni er pinsammaste historia. Det kan vara er egen eller typ en kompis eller någon annan som ni känner till bara som har gjort något otroligt pinsamt. För det är jätteunderhållande att läsa. Och jag lovar er 100% anonymitet, så jag kommer absolut inte säga vem ni är som har skrivit det här. Ni kan lita på mig, tro mig. Så gör det, gå in och följ mig på Instagram och skriv era pinsammaste historier så ska jag göra en video när jag läser upp dem. Kanske ta med någon kompis också, det vore kul. Och skulle det vara på så vis att du inte har prenumererat än så tryck hemskt gärna på den lilla knappen och tryck på klockan också. Det gör mig jätteglad, det hjälper mig jättemycket. Så har du inte prenumererat än så gör hemskt gärna det. Om du redan prenumererar, tack. Vi börjar med någon slags uppvärmning. Och då ska vi se på en grej som heter Don't Judge Me Challenge. Och det här är allt, ja, vi får se vad det är helt enkelt. Okej. Okay. Yes, så där kan man. Fy vad cringe. Okej, okay, så de börjar jätte. De har målat läppstift lite här och var. De har målat med någon svart tuschpenna så att det ser ut som att de har singelögonbryn. Classic. Och sen gör de så där och då blir de snygga eller vad de då själv tycker att de är. Okej, okay, likadant, svarta i ansiktet. Okej, okay, det hände inget där. Va? Okej. Okay. Japp. Alltså fy fan, vad cringe. Så här då. Förstår ni hur självupptaget det här är? Jag hoppas att alla som ser den här videon förstår hur otroligt självupptaget det här är. Att göra en TikTok då där man målar sig själv ful. Och sen då gör så här på kameran. Och så är, blir man, då ska man vara jättesnygg och tillgjord och så här. Förstår ni hur äckligt det där är? Jag hatar sånt här. Hatar det. De säger basically, åh kolla så fula vi hade kunnat vara. Men som tur är vi så här snygga, tycker de själva. Jag ska säga att om någon är, jag blir upprörd. Jag ska säga så här att om jag tycker en tjej är snygg och sen är hon på det här viset. Och det gäller samma för killar, nu är inte jag attraherad av killar på det viset. Även fast jag kan säga att en kille är snygg, så skitsamma. Om jag ser en tjej eller kille som är snygg och tänker, åh den där personen är snygg. Och sen är de typ så här, get out of here. Då tycker jag, de är hälften så snygga. Hälften. Men om jag ser en tjej eller kille som så här, i mina ögon säger bara, nej men du ser väl ut som en trevlig person. Och sen är den astrevlig, då blir den skitsnygg. Fan. Ja, vi ser på nästa då. Okej, okay, hon har glasögon, hon har satt prickar i ansiktet. Hon ser ut som att hon hade svinkoppor. Ungefär som jag hade. Och där har hon blivit av med svinkoppor. Okej, okay, här är en ny tjej. Och hon har målat sig rejält. Och sen, nej det hände ingenting. Sorry babe. Pröva igen. Ja, fantastiskt. Nu är någon som sågar här ute. Fantastiskt, wow. What a challenge. Vi säger en till. Ja, han har smusslat in sig. Så där gör jag varje kväll innan jag går och lägger mig. Det är väl inget konstigt med det. Och sen. Åh, tungan. Nej, varför stoppar jag alltid på tungan? Bort. Fy. Jag ber om ursäkt för det där. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Otroligt cringe. Otroligt självupptaget. Det här representerar så mycket som jag inte tycker om. Den där utmaningen tänker inte jag testa. Men den här som kommer här tror jag att jag kommer testa. Ni får se vad som händer. Ja, ni fattar ju. Wow! Wow! Vad hände där? Men vad är det vi ser då? Vi ser en kille som sitter så här. Han ser en tjej eller kille som han tycker om kanske. Och så kan han säga hej hej hej.
Och sen gör han då på det här viset. Han sätter sig på sidan så här. Och så gör han så att det ser ut som att någon kommer och drar i honom. Och så gör han så här. Och så far han dit och ska då pussas med någon. Och det här är då tänkt att en tjej eller kille ska göra samma sak. Fast pussas åt andra hållet. Och det ser ut som att de typ hånglar. Och det här gör folk. Det här gör folk. Men vi ska se lite mer. Folk kan vara lite kreativa här också. Så hon är ju lite kreativ nu kanske. Där har vi det. Hon sminkar honom då. Härligt. Här har vi typ en likadan kille. Åh, vad jag hatar de där leendena. Och tungan. Det är helt sjukt. Åh. Det där var nog inte hans egna arm. Ja, han blir pussad. Wow. Wow. Här har vi ytterligare en. Han är nog kreativ också tror jag. Kolla hur han håller sin sked där. Ja, den är bra. Den är bra. Alltså, när man gör så här. Jag har väldigt svårt att förstå. Typ den här, om vi tar den här killen med pannbandet som exempel. Hur i helsike tänker han när han gör så där? För när man gör så där och ger folk detta utrymme av kreativitet till att göra vad man vill med hans sån där klipp. Låt mig ge ett exempel. Visst förstår ni vad jag menar med det där? Det är inte så att jag tycker att någon borde göra så där som jag just gjorde, men när man gör videor som den här killen gjorde så är det lätt hänt att folk gör såna saker och det är ju inte kul. Så gör inte såna videor. Ja, ni ser ju vad som kan hända. Vi går vidare till nästa trend och det här är då i alla fall Scream Challenge. You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder. Yay. Det där var dock ganska coolt måste jag säga. Jämför med de andra två skittrenderna vi såg så tycker jag om den här mest ändå hittills. För det var både coolt med hennes hår sådär. Kolla hennes hår. Wow. Louder. Yay. Louder. Yay. Louder. Också rätt coolt med hennes hår. Jag gillar den här. Louder. Yay. Louder. Yay. Jag gillar den. Jag vet inte om den är tagen från någon film eller någonting, men låt oss testa den. Jo, men då står vi här. Jag satte upp min mobil på ett litet sånt här stativ. Det är lite snett för det är lite dåligt, men så kan det vara ibland. Ni får leva med det. Vi ska köra då Scream Challenge. Det första jag ska göra är att hitta rätt musik. Eller musik, vad ska man kalla det? Jesus. Just det, jag kom på en grej. Det stora problemet här, det då trenden följer är ju då kvinnor eller kanske också män med långt hår som slänger håret när de skriker yeah! Och jag har ju inte långt hår, uppenbarligen. Men det kan ju ordnas på andra sätt. Så jag gick och köpte en sån här liten rackare va? Det står på baksidan. Warning, keep this bag away from babies and children. Do not use in cribs, bed, carriage or playpens. The thin film may cling to the nose and mouth and prevent breathing. Så det var lite tragiskt. Så om ni ska köpa en sån här så sätt den inte i ansiktet på era bebisar. Tror jag väldigt få skulle göra, men vad är det här? Det är någon slags, vad? Den är ju, ja man ska, okej. Okay. Ja men. Bättre än så här blir den faktiskt inte. Så här. Nu ser jag ut som en tjej i klassen som alltid sitter längst bak i hörnet. Och hon lyssnar på jättehög hårdrock i sina lurar. Så alla hör exakt vad hon lyssnar på. Och man oroar sig lite grann för hennes hörsel. Hör ni vad jag kan döma folk ibland? Det här är bara ett skämt så ingen får ta åt sig. Jag gillar rosa hår, det är coolt. Rosa långt hår, check! Då ska vi bara spela in det här då. Alltså jag måste säga en grej. Det ser otroligt naturligt och verkligt ut. Tänk om jag går så här på stan och bara går på pressbyrån och köper en varmkorv. Då kan jag inte skratta åt mig. Det kanske är mitt hår som jag färgar så här. Det är väl inget fel med det. Man får se ut precis som man vill så länge man själv är bekväm i det. Boom. Nej, jag failar direkt. Ja. Okej.
Och nu kommer det coola här då, är ni med? Nu måste vi slänga med håret. Wow. Wow. Inte, wow. Fail. Vad är fram och bak? Hjälp. Okej. Ett rosa hårstrå i munnen. Jag ska ärligt säga att jag blir inte nöjd med de här. Ska man göra något, då ska man ta med fasen göra det bra, eller hur? Kom igen. Jag tror jag slänger upp mitt hår lite grann. Den blev bra. Nu är det väldigt viktigt att vi gör de här privata. Annars kommer någon tro att jag blir sinnessjuk. Publicera. You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder. Yay. Nästa challenge heter Fake Friends. Och det är ju intressant då. Okej, så två människor träffas. En får en blomma och den andra. Och direkt när hon passerar henne så bara, nah. Ja, okej. Vi ser nästa bara. Okej, den här tjejen måste jag få säga nu. Först vinkar hon till någon så här och sen bara, Men den här tjejen hade vunnit VM i så här, vad heter det? Himla med ögonen. Kolla det här igen. Klockren ögonrullning. 5 av 5 i ögonrullning. Det där tar år att lära sig. År och dag. Okej. Men hon gör ju typ ingenting. Vad gjorde hon? Hon tittade på ett annat håll. Hon vinkade åt någon och sen tittade hon bort. Hon gjorde så här. Eller hur gör man? Vänta, hur såg det ut? Så här. I like you, but I really don't. Hon står ju där! Du kan ju inte fucka åt henne när hon står där. Hon har inte ens gått därifrån. Och du bara fuckar henne rakt i ansiktet. Det där var ju inte särskilt diskret. Hur tänkte du där? Alltså, först och främst, vad är det här för kram? Vad är det här för kram? För det första, han är 2 meter och 20 centimeter. Hon är 1 meter och 44 centimeter. Man får kramas ändå, trots den längdskillnaden, absolut. Men kramen är ju liksom, hur ska jag, har ingen att krama, jag kan inte visa. Men den är liksom, hej. Nej, det går inte att visa när jag inte har någon att krama. Det lät ju faktiskt sorgligt. Det har jag om jag går ut i lägenheten, men just nu har jag inte det, okej? Okay. Och sen den andra grejen, det är att han får blommor av henne. Och han slänger den bakom ryggen direkt. Han orkar inte vänta 5 meter, 10 meter, nej. Get out of here, kastar den direkt. Och han kastar ju den framför henne. Eller vad? Nu kanske jag får be om ursäkt här, för jag har inte... Nu blev jag osäker. Det kan vara en kille, i så fall ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Men hur som helst, han kastar ju den här blomman framför den personen. Så den kommer ju liksom landa framför personerna och bara, vad fan gör du med min blomma som är ju skadad? Vi får väl testa den där också, se om vi kan göra en lika bra ögonrullning som den här tjejen. Det borde ju kunna gå. Okej, fake friends, nu ska vi göra den bästa himla med ögonen-looken vi kan göra. Ja, det är rätt låt. Whoopsie Daisy. Först ska vi då se väldigt glada ut och säga hallå, hallå. Och sen ska vi liksom himla med ögonen bort. Nej men tjenare mannen! Allt väl? Frugan är med. Jag ser att hon har blivit gravid. Inte? Nej, det ser bra ut. Vi ses på lunch imorgon, eller jag måste säga, jag har inte en chans mot den här blonda tjejen som borde vinna VM i ögonrullning. Men det här är mitt bidrag i alla fall. Förresten, glöm inte att skriva era pinsamma historier till mig. Jag vill ha dem. Jo, men hörni, jag tänkte precis som alla andra börja med shoutouts på min kanal. Det känns lite roligt. Så för att få chansen att få en shoutout så måste du prenumerera, gilla videon och kommentera någonting. Det kan vara vad som helst, gärna något kul. Och börja med J-O-O-O. Alltså, jo, och sen skriver någonting. Då vet jag att ni vill ha en shoutout. Så kör vi en sån varje video. Kul va? Tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Har du inte prenumererat än så gör hemskt gärna det. Ha det så bra så hörs vi i nästa video.